Kesha med Timber i morgonpasset i P3. Vi pratar idag om Ukraina och vad det är som händer där. Och vi måste ju ha hjälp i det här ämnet, för det är snårigt. Det är mycket som har hänt och vi har alla gjort oss skyldiga till att liksom komma in mitt i. Och vi har missat mycket. Mm. Och så tror jag det är för många. Så därför har vi tagit hjälp av Hanna Söderbaum som ju skriver en avhandling om makteliten i Ukraina. Mm. Nu ska vi se vart vi ska hoppa in. Vi ska ta en lyssnarfråga från Linda som skriver så här. Hej, jag minns... Eller hon skriver inte hej. Hon skriver bara... Minns den orangea revolutionen för 10 år sedan. Hur hänger det ihop med detta? Och vad hände med Yushchenko? Ja, bra fråga. Mm. Orange revolutionen utlöstes av att det var falsifierade valresultat som man visade upp där. Det var ju efter 10 års tid med Kuchma, en diktator kan man säga, en auktoritär regim. Det här var 2004? Ja, diktator. Ja, precis. Och man fann då att resultaten i det presidentvalet var falsifierade. Och det var inte alls Yanukovych som hade blivit utsedd som den vinnaren då. Det var inte alls han som skulle... Så det här är väldigt intressant. Det var, även då var det revolution mot Yanukovych som det har varit nu också. Så att man säger liksom Yanukovych bringing people together. Det är lite... utan då var det, då fick man igenom det här på ett fredligt sätt. Det var inga våldsamheter under den orange revolutionen. Och därför kanske man, jag vet inte, det är inte alltid man brukar kalla revolution om det inte har varit våldsamheter. Och det här, då var det protester och nu är det revolution. Så skulle man kunna tolka det hela egentligen. Så då kom Yushchenko till marknaden. Men det, skillnaden är då att då handlade det om ett val. Det gör det inte nu. Nu kom protesterna upp bara ändå. Men hela tiden så är det kritik mot korruptionen i marknaden. Och då har man, även 2004 och 2005, så har man som vision att nu ska vi göra oss av med de här korrupta praktikerna som genomsyrar samhället och framförallt i makteliten. Och det är det man vill nu också. Man vill förändra någonting i botten. Ja. Då lyckades man inte riktigt. Yushchenko kom till makten, men det var problem. Han tappade förtroendet ganska snart. Delvis så lovade han för mycket. Folk hade väldigt för höga förhoppningar också och det gick inte att infria. Men också han gav premiärministerposten till Julia Timoshenko och de kom i konflikt med varandra. Så därför var det svårt att överhuvudtaget komma fram till någonting. Så det var svårt att reformera saker och ting för att de var ofta i de konflikt. De fastnade lite i en dålig relation. Kan man säga. Men Yushchenko, det var han som blev så... Han blev förgiftad på något sätt. Ja. Och fick jättekonstigt ansikte. Precis. Ja, jag sammanfattar på ett... Ja, men det är precis för jag också bara han. Liksom. Bra. Han försvann väl sen? Eller vad hände med honom? Ja, man tappade förtroendet för honom. Ja. Rasade ganska snabbt. Vad hände med honom? Han har en välgörenhetsstiftelse. Men inte ens det nu för tiden. Nej. Men hur kom den här människan tillbaka till makten då? Hur kunde han liksom komma tillbaka till makten när han redan blivit störtad en gång? Ja, man skulle kunna säga att eftersom folk hade då... Dels kan man säga att kanske man skulle kunna säga att demokratin har vunnit, för att det är det som är meningen i demokrati, att man ska kunna välja, att man ska byta regering. Mm. Och då fanns det inte så många alternativ. Det var Timoshenko och det var Yanukovych. Och eftersom Timoshenko hade fått chanser då, under den här tiden, innan 2010, så såg man att Yanukovych var kanske den som kunde få ekonomin på fötter, eftersom det var ekonomisk kris sedan 2008. Så folket valde tillbaka Yanukovych? Ja, man valde tillbaka. Det var ganska lågt valdeltagande, 60% som röstade överhuvudtaget. Och det var många unga som inte röstade helt enkelt. Men det var många också som trodde att han skulle kunna få ekonomin på fötter och kunna, man hade ändå något slags förtroende för honom. Men då märkte man ganska snabbt att han inte riktigt klarade av det då? Och så började ett missnöje. Ja, precis. Men det här EU versus Ryssland, hur mycket spelar det in i det som sker på Majdan? Jag skulle säga att egentligen så är det här en inrikespolitisk fråga. Man vill ha förändring i Ukraina. Sen så har det... men man kan också se det som att den här nationaliströrelsen i Ukraina, att man faktiskt vill...
Det handlar ju om att vara ett, bli ett självständigt land. För man upplever att man är fortfarande en del av Sovjetunionen i vissa fall. Om man fortfarande är beroende av Ryssland. Man vill förändra sig. Men det är samma typ av sovjetiska kultur som hänger kvar. Och man vill ha någon slags förändring. Och därför så vill man ta ett steg därifrån. Så att man ser ofta som att... Det var ju så det uppmålades i höstas. Man har ett val helt enkelt. För eftersom ekonomin är så dålig, är så kass, så måste vi nu välja mellan Ryssland och EU. Men vill de gå med i EU? Vill de flesta människor? Nej, alltså det där råder otvivel. Hälften kanske. Ja, okay. Men det är inte det handlar om nu heller. Det var ju det han började handla om. Men sen så har det ju handlat om att man kritiserar regimen för... från början är det korruptionen man vill åt. Man vill förändra kulturen rakt av. Man förändrar makteliten så att det kommer andra politiker och en annan politisk kultur. Jag har många kompisar i Ukraina som jag tycker borde bli politiker, för de är så fantastiska. De skulle kunna förändra någonting. Vilka är det som är på torget? Vilka är det som demonstrerar? Det är studenter. De är väldigt missnöjda med sin... med utbildningsministern till exempel, som Janukovic tillsatte 2010. Han har förstört mycket för många studenter, tycker man. Och det är alla möjliga grupper. Det är arbetslösa, det är medelklass, det är pensionärer, det är många Kievbor, men också tillresande från framförallt västra Ukraina, men även från östra Ukraina. Ja, för det var det jag tänkte. Hur starkt är stödet ut i landet? Är det liksom på bondvischan? Håller man med om det här? Är det något som hela landet vill ha, den här förändringen? Ja, alltså det är klart att det är starkare stöd i städerna och i vissa av städerna. Men sen så finns det också ett... Man ska komma ihåg att det finns de här anti-Majdan-mötena också. Mm-hmm. Antidemonstrationsmötena. Men där är det ofta då folk som har blivit betalda för att få gå på de mötena. Antingen får man cirka 150 kronor för att delta i mötena som regimen betalar på olika sätt. Eller, eller, för att det bara ska finnas anti. Det ska se ut. Precis. Ja. Eller så blir man hotad om att bli av med jobbet om man inte går på dem. Så därför går det ju nog inte att tänka att det måste finnas kanske också ett passivt stöd för demonstrationerna som inte syns då. Men lite riskabelt att uttala kanske då om man inte... Precis, speciellt i östra Ukraina till exempel. Mm. Vi ska plocka upp lyssnarfrågor och vi ska prata om framtiden i Ukraina.
Abidas och Robin med 95. Vi plockar upp lite lyssnarfrågor här. Ja, tittar jag på er. Där, ja, bra. Ja, det är grupper. Vi pratar ju lite grann om vilka grupper som rör sig på Majdantorget. Och vem kan gripa makten? Det är många av våra lyssnare som undrar. Och jag tar Peters fråga som exempel. En stor del av demonstranterna är, som jag förstått det, radikala nationalister. Någon kommentar kring det? Och har dessa någon chans att gripa makten i landet? Det har varit lite prat om det höga extrema rörelser som passar på och sådär. Hur ser det ut? Precis. Dels så finns det partiet Svaboda, betyder frihet. De finns med bland de här oppositionspartierna som är i opposition till Janukovic. Vad är det för parti? Men det är de kallar sig själva ett kristdemokratiskt parti i princip. Mm. Lite höger. Så. Höger. Inte så farligt höger. Men de har ungefär 5% av Ukrainas befolkningsröster ungefär. Mm. Så att jag tror inte att det finns någon risk att de kommer ta någon större position i framtida regeringsbildningar. Sen så har vi också högra sektorn som är en sektor då, inte en organisation, en grupp organisationer som har dykt upp under januari tror jag, bildades de och har tagit en ledande position i de här demonstrationerna. De är väldigt intresserade av revolution. Mm. Så de har varit ledande i att det här faktiskt har blivit en revolution. Och det är de som också har manat till våld i vissa situationer. Sen så har vi också Automajdan, vilket betyder bilmajdan-rörelsen. Okay. Och de kör som i karavaner ut omkring och demonstrerar och tutar med ukrainska flaggor på taken. Och kör ut till de ansvariga oligarkerna och Janukovic palats och försöker träffa de här personerna och har även gjort det. De träffade Akhmetov utanför hans område. Så att, vad sa du? De var ute hos Akhmetov, Rinat Akhmetov, Ukrainas rikaste man och den största oligarken kan man säga. Okay. De var i hans hus, utanför hans hus och pratade med honom. Men han har inte lämnat i alla fall? Det ryktades om att han flög till London. Han har en stor lägenhet i London. Jaha, okej. Okay. Ja. Och det vet man inte. Janukovic stack ju, vi såg ju de här flimriga bilderna. Mm. Han hoppade in i sin helikopter och lämnade sitt stora lyxmansion bakom. Vi pratar om att vi har sett de bilderna här. Ja. Och att man också har låtit folk komma dit och titta på hur han har bott. Och folk åker dit och fotograferar med sina surfplattor. Ja. Det var lite märkliga bilder. Ja, DN hade här i morse. Ja, men det är intressant att det är alltid den här överdådiga kitschiga smaken som folk med totalitär makt har. Ja. Om man nu kan kalla för att han hade det. Men det är lite Saddam Hussein-style. Det är lite så här, folk med diktatorstil inreda ungefär likadant. Men då, i tidigare revolutioner, andra revolutioner, då har man liksom brytt sig in och slått sönder boenden eller palats och så här. Men det har man inte gjort i det här fallet. Nej, jag tror dels så är man ute efter att hitta alla spår för korruption som man kan sätta dit honom på. Det är ju smart. Mm. Och dels så kanske man kommer använda det här som något slags turiständamål och tjäna pengar på det. Ja, ja, ja. Eller, ja. Man kan ja. Gå runt där i hans palats. Det verkar, ja, han har ju eget litet zoo och allting. Det är ja. Mycket spännande där. Men du, vem är det som styr landet nu då? När han har stuckit? Ja. Bra fråga. Parlamentet har då tagit den formella makten på något sätt, även fast det inte är... Jo, men det har de. Sen så är ju Majdan fortfarande... De finns kvar och de har uttalat sig om att de agerar nu kontrollinstans på vad parlamentet gör. För de vill att nu ska faktiskt förändringar ske. Måste komma ihåg, det är ändå samma parlamentariker som är där eftersom man inte har gjort något omval. Mm. Det är bara opposition, eller det är bara majoriteten som har förändrats. Så att de är där för att se till att det händer saker. För nu har man offrat väldigt mycket ja. I form av människoliv och 3 månader i minusgrader. Nej, men du pratar om att det skulle bli ett omval i december. Det känns som att det är för långt fram. För att... mm. Ja, man ändrade det nu så att talmannen, det har valts en ny talman som kommer agera president men fram till maj och då kommer man välja ny president. Jaha, men alltså. Eftersom man också har ändrat konstitutionen så betyder det att presidenten inte har lika mycket makt nu utan att det är premiärministern som har den mesta makten. Så därför så är det viktigt nu idag, vad jag förstår det, så kommer man välja regering, ny regering. Som. Vad är det för kandidat? Vad är, liksom, finns det för nya politiska hopp i Ukraina? Ja...
Fortfarande oklart alltså, vilka det är som... Väljer man tillbaka Janukovic igen här? Ja, precis. Gången? Nej, men det finns ju risk att det blir någon ur det gamla gardet ändå, men som har ögonen mot Europa mer, men som ändå får legitimitet över hela landet. Det är viktigt nu att man enar landet, för det är det absolut viktigaste för tillfället, att det är ändå stabilt, att det inte blir mer. Så att det skulle kunna vara någon som har legitimitet i hela området som nu kan agera president. Och vem eller premiärminister. Och det kan bli den här chokladkungen Petro Poroshenko, det kan bli någon annan. Vi får se. Chokladkungen? Vad är det för hittepåland? Sago så här. Nej, men det låter gasdrottningen och chokladkungen. Ja, alltså, men är det fortfarande så här liksom att de som har pengar har också alltså så här, finns det ingen politiker som inte har något miljardförmögenhet och liksom bara så här, jag gillar politik. Som har visioner bara. Precis, det var det man beslutade i morse, läste jag nyheter, och då har man skapat ett nytt råd då som ska fungera som någon slags institutionalisering, kanal mellan demonstranterna och parlamentet, förstår jag det som. Och där har man det som krav att man inte får vara med bland 100 rikaste i Ukraina för att få vara med i det. Så att det är det man vill komma bort ifrån. Vill styra bort från om liksom det. Grejen är korruptionen, så känns det ju som en bra... Ja, liksom. Ja, men det är ett första litet steg då i så fall. Men vad tror du då om Ukrainas framtid nu? Jag tror ändå att det här var ett steg i rätt riktning. Jag hoppas, jag är optimistiskt lagd här faktiskt. Jag tror att det tar tid att bli en demokratisk stat. Men det här var förhoppningsvis då ett steg i rätt riktning. Mm. Och jag hoppas bara att den politiska kulturen kommer att förändras och att det kommer bli mindre korruption. Ja. Mm. Hanna Söderbaum, tusen tack för att du kom till Morgonpasset till P3 idag. Tack snälla.
Marlene med Stay Awake. Herregud, precis när vi sa hej då till Hanna så kom producenten in här och skällde på oss. Ja, jävlar! Det var ljudliga protester här. Jag uppfattade nästan inte ens vad det var vi hade gjort, men det var något. Du var inte här, nej, det var ingen, du var inte här i lördags. Vi pratade om spökhistorier på nätet och det är en grej som heter The Smiling Man som förföljer mig. Alltså, jag tänker så mycket på den här spökhistorien. Och då pratade vi också om vi borde ha någon som kan prata med spökarna. Ja. Ja, det här nu kommer det in varför hon var sur. Ja, den kommer ju för fan för på torsdag. Någon. Ja. På torsdag snackas det. Då ska vi prata om exakt det. Ja, men det var ingen som brydde sig om att vända sig om och läsa på den där skylten. Den skylten var inte skriven i lördags. Man kan ju säga att varje dag i morgonpasset är det en väldigt intressant gäst. Det tycker jag man kan säga. Ja, varje, det tycker jag man kan säga. Ja. Precis, eller hur Charlotte, kan man ju verkligen säga varje dag. Simon håller med också om detta naturligtvis. Jag instämmer. Ja. Simon hotar dina producenter med baksidan av handen. Nej, det har aldrig hänt. Skönt, för det är inte så kul. Kanske skulle liva upp lite här. Ja, du, man tröttnar på det snabbt. Jag ska fråga Carolina direkt efter sändningen. Hon säger. Du, det är dags för nyheten här nu. Ja, det är det. Och Petra Nyheter klockan 9. Vi börjar med vad som verkar vara en flopp för Facebook. När Facebook lanserade sin egen mejltjänst 2010, då sades det att den skulle slå ut mejljätten Gmail. Men det blev ju lite av en flopp. Nu skrotar Facebook sin mejlfunktion. Istället ska de satsa på att göra meddelandefunktionen i mobilen bättre. Hur mycket det ska kosta att åka kollektivt, det är en het fråga. Nu visar det sig att gratis är bra, i alla fall i Kiruna. Där har man testat gratisbussar sedan 2011. Och på 2,5 år så har resenärerna blivit 3 gånger så många, rapporterar SVT. Och på tal om Kiruna så vill gruvbranschen att du som är ung och bor i södra Sverige ska börja jobba i gruvorna i norr. Det behövs nämligen 100-tals nya arbetare till gruvorna i Norrland. Sebastian Hansson, han flyttade från Halland till Kiruna för just ett gruvjobb. Just när man jobbar skiften och det sliter på dygnsrytmen. Sen är arbetet väldigt tungt ibland. Det kan vara tunga lyft och kan vara monotont. Sebastian Hansson jobbar nattskift ena veckan och får sen vara ledig den andra. Det här är en sån vecka då han helst åker snöskoter och fiskar. Men många andra flyger hem söderut på ledig veckan och det är ett problem tycker både politiker och gruvindustrin som vill att skattepengarna ska bli kvar på orten. Det är väl den huvudsakliga anledningen till att vi vill attrahera arbetskraft för att stanna. Fredrik Gunnarsson på gruvindustrins branschorganisation Svemin säger att de bland annat ska dra igång riktade kampanjer om livet utanför gruvan med vildmarks- och friluftsliv som de tror kan vara ett sätt att få folk att verkligen vilja flytta för jobben. Några outforskade områden för oss är ju faktiskt de södra delarna. Reporter här, det var David Carr och du kan läsa mer om det här på sverigesradio.se/P3Nyheter. Och vi går utrikes. Den mexikanske drogkungen Joaquin Guzman har satt sina advokater på att försöka stoppa att Mexiko lämnar ut honom till USA. Guzman greps i helgen och amerikanska åklagare har sagt att det finns planer på att få honom utlämnad till USA där han kan räkna med flera åtal för narkotikabrott. En fotbollssupporter i Brasilien har dött efter att ha blivit attackerad med järnrör av motståndarlagets supportrar i Sao Paulo i helgen, samma stad som öppningsmatchen i fotbolls-VM ska spelas i. Och förra året så dog fler än 230 människor i anslutning till fotbollsmatcher i Brasilien. I Uganda växer rädslan bland homosexuella efter att presidenten skrivit under en lag som gör att homosexuella kan dömas till livstidsfängelse. Vi har pratat med Jimmy Tersuada som flytt till Sverige efter att ha torterats i Uganda. I've been talking to them and all of them are crying out their hearts. They're extremely very worried because people have started already taking the law into their hands. De gråter ut sina hjärtan. De flesta funderar på att lämna Uganda, men vart ska de ta vägen, frågar sig Jimmy. Idag bor Jimmy Serwada i Stockholm med sin man och han sitter i RFSLs styrelse. Han har aldrig tyckt att man ska fördöma Uganda offentligt utan istället arbeta diplomatiskt. If they come out openly to condemn the bill and put the government of Uganda at tension, this will complicate the whole thing because they've been saying
This is the habit we learned from Europe. This is the habit we, you know. När västvärlden fördömde Uganda använde president Museveni det för att bekräfta tesen att homosexualitet är en europeisk vana, menar Jimmy. Därför är han också skeptisk till idén att länder som Sverige ska dra tillbaka biståndet till Uganda. Det kommer drabba behövande och återigen falla tillbaka på de homosexuella. Berättade Marit Fallander. Vi tar en titt på vädret också. Idag får Götaland och östra Svealand ganska soligt väder. I västra Svealand och i Norrland blir det mer varierande molnighet. Och i Dalafjällen och norra Lapplandsfjällen så kan det komma lite snö här och där. Temperaturerna de landar på mellan 0 och 9 plusgrader i hela landet. Jag är tillbaka med fler nyheter klockan 10. Fram till dess så är det en timme kvar av morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar.